vän av ordning ser väl att jag är fie nu. Tack Ingemar. Fantastiskt. Hörrni, vi ska fortsätta lite i det temat. Oh, hur saligt att få vandra, har jag en sång på mina lappar här. Det är nummer 300 i sångboken och 39 i det där häftet Sånger på Hasslö. 300, och den går i det du. Oh, hur saligt att få vandra hemåt vid vår faders hand. Och tänk att det står i Bibeln att det är Jesus som är vägen. Han är också sanningen och han är livet. Och tänk att vi får vandra på den vägen, och därför så når vi det underbara målet också. Himmelska världen.
Vi kan nog inte bara föreställa oss vad det blir. Men det är bra att få smaka på det lite grann här.